skit. Han spelar skjutningar. Släpp mig! Försök inte smita nu! Nej, det gör inget. Är du törstig eller? Ja, jag behöver någonting. Du fixar och funkar en engelsk paint. Det blir perfekt. Här håller du den, kommer snart. Mm. Vet du när de är tillbaka? Nej, det vet jag inte. Caroline! Caroline! Hon var dålig ändå.